Hej och hjärtligt välkomna tillbaka från sommarlovet! Nu är det dags för matematik igen och ni eh, hittar som vanligt fler filmer på vår hemsida www.matematikabg.se Den här första lektionen heter 1.1 Olika sorters tal Och vi ska börja med att titta på de naturliga talen Som ni vet så finns det tio stycken siffror 0 1 2 3 4, 5, 6, 7, 8 och 9. Och med hjälp av de här siffrorna kan vi bilda hur många tal som helst. Till exempel talet 12. Eller talet 137. Eller om vi bara använder siffran 1 så kan vi till exempel skapa talet 1111. Talet 0 och de positiva heltalen bildar tillsammans de naturliga talen. Det vill säga 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 och så vidare. Av de naturliga talen så kallar vi 0, 2, 4, 6, 8, 10, 12 och så vidare för jämna tal. Och sen talen som finns emellan, det vill säga 1, 3, 5, 7, 9, 11, och så vidare. De kallar vi för udda tal. Och De jämna talen de är delbara med två. Det finns också någonting som kallas för negativa tal. Till vardags så förekommer de till exempel i samband med temperatur. Här till vänster så ser du två termometrar. Och termometern längst till vänster den visar minus 10 grader. Och den högra visar plus 20 grader. På en tallinje så finns de negativa talen till vänster om noll. Här har vi noll och de negativa talen finns då till vänster om noll. Och de positiva talen finns till höger om noll. Och när man tittar på tallinjen så ser man att alla talen ökar i värde ju längre åt höger man åker. Och det innebär ju till exempel att minus 3 är alltså mer värd än minus 4 eftersom minus 3 står till höger om minus 4 på tallinjen. Och på motsvarande sätt så minskar talen värde om man rör sig åt vänster på tallinjen. De naturliga talen, det vill säga 0, 1, 2, 3, 4, 5 och så vidare tillsammans med de negativa talen bildar tillsammans det som kallas för hela talen. Så ju längre åt höger på en tallinje ett tal finns, desto större är alltså talet. Till exempel är 2 ett större tal än minus 3. Och minus 5 är ett mindre tal än minus 1. Och det kan vi skriva så här, som vi gjort till vänster. 2 är större än minus 3. Det här tecknet som är emellan betyder alltså är större än. Sen har vi minus 5 är mindre än minus 1. Och tecknet som är vänt åt det här hållet läser man alltså är mindre än. Det här kan ju vara lite svårt att komma ihåg vilket tecken man ska använda för de är ju, ser ju precis likadana ut, bara att de är vända åt olika håll. Och då kan man tänka sig att det här är, är som en krokodil. Där gapet vill äta upp det största talet. Så gapet vänder sig alltid mot det största talet. Och I det här fallet så är då gapet vänt mot 5 eftersom 5 är större än minus 7. Vid en tävling i stavhopp så hoppade Armand Duplantis 6,15 meter. Och talet 6,15 är ett exempel på ett tal i decimalform. Vi läser talet som 6 hela och 15 hundradelar. Alltså 6 hela meter och 1500 meter, 15 hundradels Eller 6,15 som jag sa tidigare. Och siffrorna 1 och 5 efter decimaltecknet kallas för decimaler. Nu ska vi titta lite på platsvärden. En siffras platsvärde beror på vilken plats siffran har i talet. Vilken position den har. Och ett sånt här talsystem kallas då för positionssystemet. En gammal gren i fridrott är löpning en engelsk mil. Och en engelsk mil är 1609,344 meter. Och längst ner här så har jag skrivit upp det här talet. Och tittar vi till exempel på siffran 6, som ni ser här, så står den då på hundratalspositionen. Det innebär alltså att eh, siffran 6 är då alltså värd 6 gånger 100, det vill säga 600. Tittar vi istället på siffran 3, så står den på tiondelspositionen, tiondelssiffra alltså, och Den har då värdet 3 gånger en tiondel. och 3 gånger 0,1 är lika med 0,3. Alltså är värdet av den där siffran 3 tiondelar. Det är alltså siffrans plats eller position i talet som bestämmer siffrans värde. Då ska vi avrunda den här första filmen genom att titta på ett exempel. Vilket värde har siffran 3 i följande tal? Och Vi börjar med uppgift A och då har vi talet 731. Och Eftersom då trean står på tiotalspositionen så måste den alltså vara värd tre stycken tiotal. Det vill säga 30. Så då skriver jag svar här nere direkt. A 30. Sen kommer vi till B. Och vad är siffran 3 värd då? Då har vi talet 8356. Då står 3 på hundratalspositionen och alltså värd 3 gånger 100 som är lika med 300. Så i B är alltså svaret 300. Och sen har vi uppgift C. Då har vi talet 1,36. Och Då står 3 på tiondelspositionen och alltså värd 3 gånger en tiondel. Vilket är lika med tre tiondelar. Så svaret till C är alltså att siffran 3 är värd tre tiondelar. Sådär! Det var väl inte så farligt för att vara första mattelektionen efter sommarlovet, eller hur? Som vanligt hittar ni fler filmer på vår hemsida www.matematikabg.se Okej! Okay, tack så mycket! Hej då!